Här kommer en hälsning från Uppsala och Uppsala studenters idrottsförening. Vi håller ju till på SCB USIF Arena och vi har precis avslutat vårt förmiddagspass med våra tävlingsjuniorer. Vi kör ju extra under alla lov, så vi kör då två pass per dag under påsklovet måndag till torsdag. Men det som är lite unikt den här gången, det är att under lunchbreaket så kör vi e-sport. Vi kör World Tennis Tour, alltså tennisspelet. Det är spelet som man faktiskt kan kvala in och få spela franska mästerskapen i maj-juni. Då är vi igång. Vi spelar alltså det här spelet i vårt styrelserum. Så mellan träningspassen så kör vi lite e-sport och vi spelar en turnering där vi spelar väldigt korta matcher. Och vi spelar en sån här turnering per dag, så vi har vår egen USIF Grand Slam.